Vi har fyra stycken av... Vi har laxen där. Ja, vi ser ju laxen tydligt och sen har vi då en... Sen är det inte så tydligt längre. Här kan nog vara ostron, va? Ostron med pepparrotskräm, frysk gurka och dill. Där skulle jag tro att det var en havskräfta kanske. Där tar tagen ju vinbär. Mm. Väldigt spännande det här. Vi har då i ena köket här nu hade vi hos Thomas blåbär till maten. Här får vi vinbär. Nu händer det lite roligt här. Nu ryker det så det står härliga till. Nu kommer det lite fryst någonting. När man inte har recepten så är det inte helt lätt. Frysgurka och som kommer på där på lilla sotade ostronet som vi misstänker då är varmt. Nej, det är det inte. Det är bara att den är så pass kall. Ja, det ni ser då som... Leka lite med... Daniel Myhlen lägger på nu frist gurka. Den är väldigt kall, den ryker. Det är 3 minuter kvar innan Daniel ska vara klar. Och tittar ni bort i kök nummer 4 så ser ni Anders Karlsson full fart med att lägga upp sitt lamm. Det vi har ätit idag i lammväg är fantastiskt. Råvaran, det svenska lammet, är otroligt mört och fint. Och då ska man ju komma ihåg att vi jobbar med framdel och bakdel. Det är inga, nej, inga så kallade ädeldelar, så, utan det är väldigt, väldigt fint kött med mycket smak. Och ändå har det en mörhet som man behöver inte göra någon långkok direkt på det. Nej, som våra kockar, de har ju tvungna att bena ur och ta hand om och stycka upp detaljerna. Så det gäller ju liksom att kunna sin anatomi på lammet och få till de här fina bitarna. Så tycker jag också många har verkligen låtit fettet vara kvar smakmässigt. Men de har fått den precis på den här härliga konsistensen om genomlagning så att den blir bara så här lite olje och god smak. Precis. Det var mycket goda smaker vi har hittat där på de... Man har lärt sig jobba med det på ett mer logiskt sätt. Ju. Ja, nu är det knappa 2 minuter kvar då för Daniel Myhlen. Här ser vi en liten havskräfta. Den delen, eller rätten, kallas då grillad havskräfta med äppelfyll, kålrabbi, rostad hasselnöt och citronverbena. Det är alltså 5 små rätter som ska presenteras. De ska inte vara för stora. För då blir det inte riktigt balans till juryn, utan direktivet är att det ska vara små rätter och 2 av dem måste vara varma. Nu lägger då Daniel på den rostade hasselnöten där, va? En minut kvar, då förflyttar vi oss lite grann. Ja, en minut kvar. Det är verkligen tajt här. Vi har ju sagt det tidigare, vi säger det igen. Tiden är tajt, den är knapp. Det gäller verkligen att ligga i fas med sina 59 sekunder man har att spela på innan man börjar få minusavdrag som vi ser här. Och det är många moment. Om man säger att vi har i snitt minst 5 lägg, det stoppar nästan inte på varje liten smårätt. Det innebär att vi har 25 stycken då olika lägg som ska upp. Ja, definitivt. Per tallrik gånger då 7, va? Precis, precis. Väldigt många. Du hade räknat ut hur många. Hur många var det, många tallrikar? 624 ska fram idag. Ja. Sammanlagt. Så det är en del. Det är mycket mat som ska fram. Och jag och Anders Dahlbo Wettergren som står här framme vid podiet. Då. Vi njuter av varje sekund. Då är vi... Om vi tittar på... Daniels tid gick ut där. Han har nu då 59 sekunder på sig att sätta det sista. Och de 59 ingår i systemet. Skulle den ticka över på 60 sekunder så blir det straff. Det är väldigt sällan att det blir straff på den här nivån. Ibland så nästan medvetet så utnyttjar man sina sekunder. Ticka neråt. Vi vill ju inte se, vi har ju sluppit det hittills mot tidspåslag. Vi vill ju inte ha det nu heller. Vi vill ju att maten ska få tala och att våra duktiga kockar ska känna sig riktigt nöjda med sin insats.
Där har det gått en minut. Då är det upp till metodjuren att bedöma hur det bedöms. Daniel måste nämligen signalera till metodjuryn att han är klar. Ingen kommentar om tallrik innan han har sagt det till Jonas Dahlbom som står framme. När Jonas har fått klartecken så ger han klartecken till Robert Nilsson som tar en tallrik, eller ett fat. Och servisen tar de andra faten. Och vi har pratat tidigare här med poängavdrag, alltså när man får på varje minut som man går över tiden, då så får man ju tre poängs avdrag per jurymedlem och per minut då, som man drar över. Och då pratar vi väl om hela juryn eller pratar vi om bara... Den bedömande juryn. Där är han färdig. En applåd för Daniel Melön. Bra kämpat. Det är ju tufft. Vi har sagt det hela dagen. De ska ut i rätterna och det är väldigt, väldigt många moment som kockarna har att lägga. Ja, men återigen, det är lika för alla. Man har 5 timmar på sig, man har exakt samma planeringstid och man har varit i de här köken tidigare. Så alla vet vad det innebär och alla vet vad som gäller. Och vi kommer få här serverat oss. Vi har alltså en tartar på råräka med syra grädde, vinbär och harsyra, en lättrökt aurora lax med krispigt slag, jordärtskocka gånger 3, fänkålspollen och krasse, sotad ostron, pepparrotskräm, frysk gurka och dill, grillad havskräfta med äppelfylld kålrabbi, rostad hasselnöt och citronverbena och tempurfriterad skrej med råstekt broccoli, rosenkål, svampar, brynt smör och sojaemulsion. Mm, här har vi de härliga rätterna. Det var skrejen där som ställde till. Jag tar laxen har vi där, nummer 2. En liten tartar på råräka konstaterade att det var där. Den, ja. Med vinbären, härligt. Sotade ostronet. Det här måste vara skrejen, va? Skrejen, tempurfriterad. I skålen har vi... Här är hasselnötterna och det var nummer 4. Kan det här vara... Ja, det här är den. Sotad ostron med pepparrotskräm. Så vi testar det. Tartaren på råräka. Jag är lite spänd på den här. Ja, vi kan jämföra lite grann vad vinbären gör kontra då. Ja, det måste tillföra en hög syre. Ja. Här är det väldigt tydligt med vinbären. Här känner man ju vinbären. Det söta från räkan balanserar det bra. Så att, och det här är nog säkert något frystorkat. Vinbärspulver. Mm, det är det. Väldigt gott. Man måste ju sätta sig in i finalisternas situation att man ska skapa 5 rätter som ändå, de ska ändå passa ihop på något vis. Det ska byggas upp och samtidigt så har man då massa annan mat som har serverats innan som finns med i smaklökarna hos juryn. Ja, man måste försöka lite grann sticka ut. Här har vi 3 sorters jordärtskocka gånger 3. Vi har en liten puré, va? Och friterad och en crudité så på den. Den är perfekt rökt. Den är lätt rökt. Skriver då Daniel Myllan och det är den. Men man känner det, ingen bitterhet, ingen beska. Och jag har kvar texturen också i köttet. Köttet är precis. Och sen har vi då väldigt opåverkad. Sen har vi då skocka gånger 3. Intressant. Ja, tiden rinner iväg. Vi får smaka på... Sotade ostron med pepparrotskräm, frysk gurka och dill. Jag delar här åt oss. Så. Återigen då så har vi ostron och gurka i kombination. Det är intressant att man väljer det, men då får man fram en mycket tydligare ostronsmak. Här har vi nu en grillad havskräfta med äppelfylld kålrabbi, rostad hasselnöt och citronverbena. Finns alltid en risk när man jobbar med hasselnöt att de tar lite över och lyckas. Det har ju gått bra en gång tidigare idag så vi ser hur det går nu. Det var sprit i där också eller vad var det? Ja, men det var god, det var lite milden.
Man hade lite höga smaker. Den gick ner lite grann i... Men det var någonting på havskräften, va? Om det är tonvärbena tror jag som är med och ställer till, eller så. Och sist då så går det på en tempura-friterad skrej. Den tempura-friterade skrejen. Det blir som en liten japansk anrätt med tempuran där och broccoli, kålen och allt det där. Väldigt milda, fina smaker. Det var vinbären där som stack ut lite grann. Jättebra tillagat, Daniel.